Här i Östnyland så står det att stormköke är årets julklapp. Vad tror du om stormköke som årets julklapp? Ja, alltså vet folk ens vad stormkök är? Det är det där som du kan vara utomhus och... Ja, du sätter in någon sån här, vad heter det? Etanol, metanol, någonting att tutta på. Ja. Och så kan du bränna vin mat utomhus. Ja. Så att det där... Inte vet jag, nu måste jag alltså... Jag vet inte, nu ska ju frun ha lite humor om hon blir glad. Om hon önskar sig ett nytt kök och så får hon ett stormkök. Nu ska hon ju ha humor då. Gratulis! God jul! God jul! Kan du stå utomhus och låta bli att laga mat? Jag tror att det finns faktiskt ett tillfälle jag skulle vilja ha ett stormkök. Vad är det? Alltså det finns ett tillfälle i mitt liv som kommer alltid då och då. Under ett år. Jag tänker att det skulle vara bra att ha ett stormkök och en rinka som ska vara packad med en sovsäck och ett tält. Så du hastigt kan liksom dra åt fanders. Ja. Om det händer något. Ja. Om det är zombieinvasion. Nej, det tror jag inte på. Det är hemskt, det är mycket enklare när jag önskar att jag skulle ha det där. Och denna frun säger att André, vi borde prata. In i skogen. Yes, ingen mobilsignal.